Jag heter Gustav Berggren men kallas för Gurra. Welcome to my cab. Ja, jag har försökt bygga bilen i gammal retro-stil. Blandat med lite Holland-stil. Men takräcke, rund takskylt. För att få det se lite äldre ut. Det är någon tillbakablick, eller vad man ska säga. Ja, jag gillar ju allt gammalt, 50-talet. Jag har en 59 Coronet i garaget. Så det är lastbilar och raggarbilar som gäller. Just because I had a special stutter. You love me once and go off with another. Först har jag lackat fälgarna i två färger då. För att det ska se gammalt ut. Här har jag svetsat byggt. Det är aluminiumbyggnation heter det. Så det är aluminiumplåtar som går för att täcka in allt. Jag tycker det är snyggt när man inte ser något. Jag vill ha stående avgasrör då för jag tycker det är... Nej, jag tycker bara det är främt. Och sen det viktigaste för mig det var att få den där svängen där uppe. Vissa säger tycker att det ser ut som öron men jag tycker det är som alltid. Ja, färgen... Nej, det är ju bara... Jag har ju bara provat. Det gröna strecket provade vi flera gånger om det skulle gå här. Men det ska ju egentligen vara lika tjockt hela vägen. Men då valde jag att smalna av det för att få det här. Det vart bättre helt enkelt. Ja, jag har ju köpt mattor i bussplysch och motortäck i bussplysch som jag har broderat in old school på. Och sen är ju meningen att vi ska göra bussplysch ända hit upp och så blir det vitt tak. Ja, det kommer ske i sommar, men det tar lite tid allting. Ja, jag manuell. Ja, jag vill röra om i gröten själv. Växla själv, det är att köra lastbil. Andra, det är att styra lastbil. Ja, här har jag tagit bort nedre plåten för att kunna få infällda lysen. Egentligen ska det vara en sån här likadan. Men då vill jag in lyserna, men jag vill ha in dem ännu mer egentligen, men det gick inte. Det är ju lite Hollands. Det var de som började med att trycka in lyserna i grillen. Man vill ju ha så platt som möjligt. De flesta säger ju att bilen är att det är fint retrostuk på bilen. Så börjar det dyka upp fler likadana, så det är något rätt om man gjort kanske.